Ja, den är också lite mindre tror jag. Jag vet inte. Är det inte han då? Det var en av de två tror jag. Den där då? Jag tror som liknar mamma. Det var ju honom jag hade uppe. Han har lite vitt där. Ja, där är en liten, det är han. För det är han som har såna buskiga där. Jag tyckte han var så bedårande. Han var den som klängde och höll på. Och nu är jag ju utklänger jag bara på mamma för nu är jag så trött så. Det är min mamma Gosse där. Ja, det är mamma Gosse. Hon är bedårande. Och det var några också från Norge. Ja. Jag tittade på det. Ja. Det finns ganska bra med visslor i Norge tror jag. Men de sa att de hade svårigheter att hitta. Ja, men det är ju ingen stor ras så det tror jag nog kan vara svårt. Men de har några stycken där. Som... Den ena vi sålde, den gick inte då, ja. Okej. Men sen, jag vet inte om det blir till något för... Så skickar de mail på, eller de sa till mig om jag kunde skicka stamtavlor på dem. Ja, det gjorde jag för skannade och sådan på biblioteket. Men sen så skrev hon att hon ville ha röntgen skickat också på valparna.